Det är dags nu för teknisk analys. Vi har med oss Adrian Axelsson, analytiker på investtech.com som har tittat på ett bolag som det är säljsignal på och två som det är köpsignal på. God morgon, Adrian. God morgon, Thomas. Ja, du har bland annat kollat då på bilhandelsbolaget Bilia där investerarna inte riktigt verkar ha varit nöjda. Vad är det du har kunnat se där? På Bilia har vi sett att kursen har befunnit sig i en sidledes utveckling här under de senaste månaderna. Och egentligen pendlat mellan ett stöd vid 195 kronor där man har ansett att aktien varit köpvärd och ett motstånd vid cirka 215-220 kronor där man har ansett att den varit dyr tidigare. Men nu ser vi att kursen har brutit ner genom den här stödnivån vid 195 kronor och den har brutit golvet i den här närmast sidledes trendkanalen. Och det har statistiskt givit en svag kommande utveckling och vi bör egentligen se att kursen testar det här nästa stödet vid 170 kronor. Vi ska prata lite mer om spelbolag om en liten stund och just ett av de bolagen som du har tittat på också är spelbolaget Mr. Green. Hur ser det ut med optimismen bland investerarna där? Optimismen är ökande för bland investerarna till Mr. Green och kursen har legat i en fallande trendkanal som vi ser här och det innebär att investerare egentligen tidigare varit negativt inställda och stadigt går ner i pris. Men vi ser nu att kursen har brutit taket i den här fallande trendkanalen. Det har statistiskt givit en kommande utveckling i linje med index. Kursen har också utlöst köpsignal från en rektangelformation och en inverterad huvudskuldreformation. Och det är så kallade reverterande formationer som signalerar kursen kommer inleda stigande trend och vi ser även att tidigare motstånd brutits till 37 kronor. Det finns inga horisontella motstånd över den här nivån så kursen kan lätt fortsätta att stiga upp. Vi ska hinna med ett bolag i telekomsektorn också. Det gäller då Telia-aktien som verkar bli lite hetare. Ja, men liknande läge i Telia som Mr. Green egentligen, men Telia har inte kommit lika långt. De ligger fortfarande i den här fallande trendkanalen. Men vi ser att en nivå runt 34 kronor har testats vid ett flertal tillfällen och investerare har generellt då ansett att aktien är billig runt 34 kronors nivån. Och därför har den format ett starkt stöd på den här nivån. Samtidigt så har kursen nu utlöst en köpsignal från en rektangelformation som indikerar att kursen kan inleda en stigande trend och därför ser vi att Telia kan vara eller dagens kurs på Telia kan vara en intressant ingångskurs med avseende på ökande optimism och att man egentligen kan se ett trendomslag här inom en snar framtid.